Hej! Idag ska vi titta på några uppgifter från boken. och Den första är 6224. Där vi ska bestämma f av 2 och f av a plus 1 om f av x är det där. Och Till att börja med så kan vi öva oss på lite andra saker. Då. Om, f av, om vi ska räkna ut f av 2 till exempel. Det betyder att vi byter ut x mot en 2. Och sen så subtraherar vi 2 på slutet där. Så. Eh, och det där kan vi räkna ut till 6-2 minus 2, som är 4. Problemet är ju nu att när vi sätter in 2a så kan vi inte räkna ut något svar. Men det vi ska göra är att sätta in 2a på x-plats och det vi får notera då är att det är gånger egentligen däremellan. Så det blir 3 gånger 2a och sen så minus 2 på slutet. Om vi ska förenkla det här så blir det då 6a minus 2. Samma tänk ska vi ha om vi ska a plus 1 istället för x. Då får vi ersätta xet med a plus 1. och här är det lite svårt då. Om vi ska ersätta det med a plus 1 så skulle det där multipliceras. X-värdet ska multipliceras med 3 och om X-värdet är A plus 1 så måste ju alltihop multipliceras. Det vill säga att vi måste ha med den där parentesen där. Så det här blir ju 3A plus 3 minus 2. Så det där blir alltså 3A plus 1 totalt. Så det som står där inne i parentesen i f av x-symbolen ska alltså ersätta xet i själva formeln. Och om det är en summa som står där inne så måste vi tänka på det där med parentesen runt. Vi ska titta på eh, 6226 också. Då står det så att vi ska bestämma f av f av 2 a. Om vi vet att eh, f av x är lika med 2 x blir 2 då kan man ju se det lite likadant igen då. Att f av 2 a, till att börja med, om vi bara tittar på f av 2 a som står där inne. Så kan vi säga så här, vi kan börja med att försöka förenkla det uttrycket. Och det är ju ganska likt det vi gjorde nyss här. Vi ska sätta in 2 a på x plats där. Och då är det viktigt att eftersom x ska upphöjas i 2 så är det alltså 2 a som ska upphöjas i 2. Sådär. Och då kommer det bli, eftersom det är gånger däremellan, så blir det 2a2 d2, d2, och så gånger 2 så det blir 8a2. Men det här är ju f av 2 a. Och när f av 2 a står där så betyder det att f av 2 a ska in på x plats i den, i den där funktionen. Så man kan säga att det som står där ska ersätta x där. Och det som stod där var det där. Så det ska in på X plats nu den här gången. Så f av f av 2 a betyder då att vi ska ha 2 och så ska x vara på till 2. Och x i det här fallet det är ju f av 2 a som är 8a på 2 och det ska upphöjas i 2. Så vi har ersatt x här med det där som i sin tur var det där. Får vi hålla tungan rätt i munnen här. 2, 8 på 2 är 64 och a på till, till 2 är a på 4. Det blir alltså 128a 4. Slutligen så ska vi titta på en uppgift 6227. Och den ser ut som så att vi får reda på att f av x är lika med 5x plus 4 och g av x är lika med 3x plus m. Och vi ska ta reda på för vilket värde på m som f av g av g x är lika med g av f av x. Och Då får vi kanske bara börja med att fundera på vad skulle f av g av x vara? Samma idé som förut. g av x ska ersätta x i f av x. Så allt det där ska in på x-plats, både där och där. Men g av x är lika med det där. Så vi sätter in det där på x-plats, alltså hela det där uttrycket sätter vi in på x-plats där. Så f av g av x är lika med 5 gånger 3x plus m plus 4 på slutet. Vi satte alltså in g av x istället för xet. Vi satte inte in just g av x utan vi satte in uttrycket för g av x. Vi kan förenkla det här lite grann till 15x plus 5m. Avslutar med plus 4. Och så mycket mer kan vi inte göra med det här sen. Men nu får vi kolla på g av f av x då. G, av, f, av, x. Samma tänk igen. Fast tvärtom. G av x, 3x plus m. Det betyder att istället för x så ska vi sätta in f av x den här gången som är det där. Så det blir 3 gånger xet och xet då ska vi sätta in f av x som är det där. Så det blir... Och så plus m på slutet. Vi kan göra en förenklingsrunda på det här. Det blir 15x plus 12 plus m. Och nu skulle de där två vara lika med varandra. Så det blir då 15x plus 5m plus 4 ska vi lika med 15x plus 12 plus m. Ja. vi gör att tar bort 15x från båda sidorna. Vi kan samla m på en sida, så jag tar minus 1 på båda sidorna, så får 4m där. Och jag tar minus 4 på båda sidorna, så får jag 8 där. Delar med 4 till slut och då får jag att m måste vara lika med 2. Så det är svaret på frågan. Så I alla de här uppgifterna så handlar det om att man sätter in på x plats så sätter man in någonting som är lite krångligare än bara en siffra. eller en variabel. Det kan handla om att man sätter in ett helt uttryck där. Så jag hoppas att det här bringer lite klarhet i de här uppgifterna. Hej då!